Hej, vi har en... Uh burk som skjuter på oss. Hur troligt är det att en burk skjuter på oss? Jag har då aldrig stött på en burk som har velat skjuta på mig. Vi behöver något roligare att avlossa skotterna känner jag. Vad sägs om en kanon? Så jag tycker vi tar och tillverkar en liten kanon. Så vi gör som så att vi tar och startar igång blender och i blender så ska vi göra en enkel kanon. Jag börjar med att ta bort den här kuben som finns när vi startar blender Och tar och lägger till en e, Icosphere. Sådär, där har vi en början. Jag tar och lägger till det är för våra kanonkroppen som vi har. Sedan tar vi och lägger till en cylinder. För cylindern tänker jag mig den får vara vårt kanonrör. Jag utgår ifrån den här cylindern i alla fall. Och så tar vi och skalar ner den här. Så att den blir en tiondel så stor ungefär. Nu ser jag inte någonting för jag har en stor icosphere i vägen. Vi stänger av icosfere än så länge. Där har jag i alla fall ett kanonrör att börja med. Jag tar och roterar det här i eh, runt y-axeln så jag skriver R. Y 90 Enter och på det sättet så kan jag rotera den här 90 grader. Jag vill flytta ut den här lite grann också så för att göra det där så kan vi ta och skriva. Vi tar och slår på ikosfären igen. Jag vill flytta ut den här en liten aning så vi tar och flyttar ut den i X-led. G för grab X för X-led för att flytta ut en, en enhet i X-led. Enter. där, Jag har nu en början på mitt, eh, min kanonkropp och i det här så vill vi då göra oss ett litet roligare kanonrör. För att fixa det där så tar vi och går in i Edit Mode. Och det jag vill göra nu är att se till att jag har Faces markerat. Jag kan ju välja att markera Vertices eller markera edges. Eller markera faces. Jag högerklickar på facen som jag har längst ut där. För det är det där som ska bli mitt kanonrör nu. Jag vill använda mig av en eh, extremt bra grej i, unit, i Blender. Jag vill använda mig av helt sonika... Eh. Vänta lite nu. Nu kan jag visa varför jag kommer av mig lite grann här. Eh, sluta och rendera min bild! Jag vill ha mitt vanliga 3D-fönster. Tack! Det var därför jag kom ur bild här. Eh, när jag växlade mellan eh, att jag syns och att det är Talking Head där nere så den knappen var redan upptagen i Blender för att rendera bild såklart. Det var därför den försvann. Jag vill göra ett kanonrör och det finns några små knappar som vi kan använda som några verktyg i Blender som är väldigt bra på det där. E för Extrude och S för Scale. Med Extrude och Scale kan vi tillverka nästan vad som helst. Till och med kanonrör! Gisses! Vi tar och uh, kör på det här. Jag trycker på E för extrude. Det jag vill extruda är i X-led så jag trycker X. Och drar ett kanonrör. Jag trycker på S för att skala det här. Och gör det lite större. E för att extrudera det. Trycker på S. Skalar ner det lite grann röret. Jag trycker på E, X för att extruda det i X-led. Jag trycker på S för att skala upp den en del. E, F, X för att extruda den. Jag trycker på E för att extruda ut en liten slutpipa. X för att skala ner det lite grann. Och sen vill jag ha slutet så jag trycker E och drar in den här. Jag kan även se hur långt in jag max kan dra den. Något sånt där. Så det vi har här är ett kanonrör. Oops, fel knapp. Som ni säkerligen har märkt i Unity så är det vissa knappar på musen för att rotera. Och i Blender är det något annat. Så. Jag gör, jag gör det felet hela tiden kan jag säga. Varje gång jag är i Blender och ritar någonting så trycker jag alltid på fel knappar. Det här med XYZ också. Har ni också märkt troligen att XYZ-knapparna är olika i Unity och Blender vad som är XY och Z-led. Och det tabbar man ihop sig hela tiden på också. Här är mitt kanonrör. Strålande vackert. Jag tar File och Export. Och exporterar det som en fbx fil Sådär! Nu vill jag ju spara undan det här i min Assetkatalog. Jag har gjort en MISK där jag har lite blandade grejer. Vi kan väl kalla det här för Kanon och Export FBX. Återvänder till tryggheten i Unity och ser att i MISK-katalogen har vi fått en kanon. Den här kanonen vill jag ju använda mig av i mitt Spel. Så Under kanonen så har vi massvis med saker i min modell här. Jag vill inte importera några ljus eller kameror eller någonting. Så det jag gör är att jag tar helt sonika och avmarkerar allting här. <kör> jag avmarkerar allt utom Scale Factor för jag vet att eh, om jag importerar med en Scale Factor på 1. Eh, eller om jag tar bort eh, den där och importerar den som en Scale Factor 1. Så blir det här enormt stort. Blender använder sig av en hundradel i skillnad på modellernas storlek. Där. Så jag avmarkerar alla saker här. Jag har inga animationer som ska importeras. Jag har heller inga material som ska importeras. Jag tänkte göra det där i Unity istället. Så med det så kan vi trycka på Apply-knappen. Och jag har nu en kanon. Kanonen består av flera saker. Kamerakomponenten kan vi ta bort kan jag inte alls för den finns i, i den här lampan. Det kommer jag heller inte att använda. Men det har jag å andra sidan inte importerat heller. Så! Eh, vi behöver en kanon. Vi tar väl och drar ut en kanon på scenen här. Och så där fin blev min kanon. Vi kan titta på den i all sin prakt. Här har vi en kanon. Jättefint. Eh, den här kanonen ska vara vår motståndare tänkte jag. Alla mina burkar, de vill jag inte längre se. Så jag tar mina burkar och helt enkelt inaktiverar alla burkarna så jag inte behöver se dem. Kanonen som vi har vill jag ha lite material på. Jag tar Create Material Kanonkropp Färg kan Kanonkroppen får vara. Jag vill ha ett material på kanonröret så vi säger Create Material Kanon Pipa Färg. Kanonkroppen Den ska vara typ Svart tänker jag. Inte helt svart men nästan svart. Den vill jag ha lite metallisk också så vi får upp lite lite glans på det hela. Vi ser en förhandsgranskning på hur det där ser ut. Så det där får bli min kanonkroppfärg. Eh, sen ska vi ha någon pipa också. Pipan tänker mig lite gråish kanske. Sådär. Den får också vara lite metallisk av naturen tänker jag. Drar den till pipan. <hör> Om vi tittar på hur kanonen ser ut nu så Ja, ganska bra. Kanonen ska ju skjuta laserstrålar tänker jag mig. Och för att den ska klara allt det där. <hör> förlåt, för att den ska klara allt det där. Så har vi min kanon där. Jag vill resetta transformen för den här kanonen så att den befinner sig i mitten typ där. <hör> kan jag lyfta upp den lite grann så att vi har den där. Kanonen innehåller en kamera. Den tar vi bort. Den innehåller en lampa. Den tar vi bort. Sådär, nu stämmer kanonbörjan lite bättre här. Sen ska ju kanonen kunna skjuta strålar och för att kanonen ska kunna skjuta strålar så skulle vi kunna tjuvkika på vår burk därför att burken och kanonen innehåller väldigt många saker gemensamt. Enda skillnaden är i princip hur de ser ut så vi kommer att kunna kopiera rätt många saker ifrån vår burk och lägga på vår kanon. Eh, Först och främst så har vi en Line Renderer. Den här Line Renderern kan vi ta och använda oss av. Eh, lite smalare laserstrålar får den att skjuta. Eh, vi ska ha ett material. Vi kan väl ta burkskottfärg. Och eh, duplicera burkskottfärgen. Döpa om den till eh, Kanonskott. Kanonshotfärg. Jag gillar inte det här kanonshotfärg. Bara så ni vet. Jag vill att min linje ska använda kanonshotfärgen så den skjuter röda laserstrålar. Låt oss säga att det får vara nog med våran line. Sedan så vill jag ju kunna träffa kanonen så den behöver en en Collider. Om vi tittar på den så ligger Svear Collider under. Jag vill att Svear Collider ska ligga i den här så vi tar väl och flyttar upp våran Sverkollider, Collider. <coughs> Gör den lite större. Jag som inte kan skriva det... Ja. 0,7 stor får våran Sverkollider Collider vara. Utgå ifrån centrum. Om vi tittar om på den här så har vi nu en, den här. Om vi slår av våran eh, renderer runt icosferen här. Då ser vi att kvar har vi en grön cirkel och den här gröna cirkeln är våran collider. Den ligger, eh, om vi tittar uppifrån så ligger den rakt i den gröna cirkeln och eh, tittar ju från sidan så verkar den ligga någorlunda rakt i där också. Det där blir ganska bra. Sådär, vi behöver ett skript också. Vi kan kalla skriptet för Kanoncontroller exempelvis. Create an add som kommer lite utanför utan. och Kanoncontrollern vill vi nu göra. Vi tar och hoppar till vår kanon -controller, för Nu ska vi då editera en del i det här skriptet. Jag börjar med att ta bort allt som ligger i där. Som jag sa alldeles nyss så är kanonkontrollen och burkkontrollen väldigt lika. Så vi kommer att kunna kopiera jättemycket rakt upp och ner. Det tar vi och gör. Jag har tömt min kanonkontroller. Jag går till burkkontrollen Och kopierar helt sonika allt som finns i min burk. Copy på det där. Hoppar till min kanon. Och säger PASTE. Där. Vi har nu en kanonkontroller som roterar. Den skjuter strålar. Strålarna är tydliga. Och Vi kan till och med säga om vi träffade våran player. Det här blir jättebra. Våran burkkontroller kan vi nästan lägga till handlingarna. Och Vi återvänder till Unity. Sparar det hela. Och kör play. Unity behöver kompilera skripterna lite grann. Och sedan så kan vi se resultatet. Här har vi kanonen. Kanonen skjuter strålar men åt helt fel håll. Vi stoppar det där, tar bort Maximize on Play. Tittar på vår kanon lite från ovansidan och ser vad som är fel. Trycker på play igen. Jag ser vart kanonröret går. Och jag ser att det verkar vara fel på ungefär exakt 90 grader. Vi behöver rotera kanonröret för att kanonröret ska gå åt samma håll som min Ray. Kanonröret finns ju i... Det heter cylinder där. Så jag skulle kunna ta cylindern och rotera cylindern. Här ser vi att cylindern är roterad minus 90 grader. Vi tar och roterar cylindern. Och kollar om det där blev åt rätt håll. Nu ser vi att skottet och cylindern går åt samma håll så det var rätt där. Cylindern och äh, den här ligger dock inte helt riktigt så vi kikar på det där ifrån ovansidan och flyttar in vår skott så att den ligger i mitten här. Någonstans där vill vi ha den. Och den ska dessutom ut lite grann ifrån kroppen. Så ungefär där skulle vi kunna tänka oss blir lite mer rätt. Kör en play nu. Och ser att den roterar alldeles strålande och skottet kommer åt rätt håll så att säga. Vi kan köra maximize on play. Hoppa in i spelet och titta hur det där ser ut. Skottet kommer och eh, om vi tittar på kanonröret så ser vi att det blev inte helt perfekt där. Vi behöver flytta kanonröret en liten aning här. Tar och tittar på kanonröret rakt uppifrån och ser att vi behöver flytta kanonröret en liten aning för att det ska hamna i mitten. För att det här ska bli helt rätt så kan vi helt sonika ta och se till att kanonen är i nollad i X-led. Så vi nollar kanonen i X-led och vi tittar på vår transform och ser till att nolla den. Så nu borde den vara i rätt linje. Vi tittar hur det ser ut nu springer runt här och ser att skottet kommer precis i mitten av själva kanonröret här. Sådär! Nu får vi till vår roterande kanon också och kanonen kan skjuta på oss. Vi tar och sparar undan våran scen för nu har vi då fått ett kanonrör så jag tycker att det här kanonröret var faktiskt roligare än burkarna som vi hade att skjuta på oss. På det sättet så kan vi då använda blender för att göra en liten mer spännande modell på ett väldigt snabbt och smidigt sätt om jag får säga det själv. Nu kan man ju såklart lägga mycket mycket mer tid på att göra de här sakerna betydligt vassare och snyggare. Men på det här sättet så kan vi i alla fall snabbt göra något roligare och något roligare än en burk i alla fall och lägga ett en, inte ett material på riktigt utan snarare en liten färg på det för då får den att få en lite annan ton än den här vita. Som jag har sagt hundra gånger tidigare när ni gör saker och ting så har ni lång tid på er och ni gör det snyggt och när jag gör saker och ting så skyller jag på att jag demonstrerar och därav blir det kanske inte klockrent resultat varje gång. Men det funkar. För det mesta så funkar det. Mm.